finns ett dilemma här? Nej, jag ser inte dilemmat, utan det jag ser det är att vi har en väsentligt hög arbetslöshet bland asylinvandrare framförallt. Den är väldigt hög. Vi har bland nyanlända så är sysselsättningsgraden, den är långt under hälften av vad den är bland inrikesfödda, och det är det som är problemet. Inte att en del av dem får jobb, det är jättebra. Men problemet är att alldeles för få av dem får det. De får ingen sysselsättning. Svensk välfärd. Vilka ska städa på våra arbetsplatser? Vilka ska ta hand om våra gamla? Vi har hundratusentals människor i Sverige som går arbetslösa. Men ekonom